Nej, men god dag och hjärtligt välkommen till den här första delen som kommer att handla om moderna servermiljöer. Jag heter Christian och tillsammans ska vi ta oss igenom de här sakerna. Virtualisering är det som vi ska framförallt prata om idag. Och vad är då virtualisering för någonting? En virtualiserad miljö är till skillnad från en fysisk miljö en miljö som vi har simulerat oss fram till med hjälp av programvara. För det mesta så använder man virtualisering för att skapa programvaruversioner av något annat. Och det är sådana saker som vi ska titta på idag. Med hjälp av virtualisering så kan företag och organisationer låta en fysisk dator hantera många olika saker. För att förtydliga det här lite ytterligare så kan vi ta en liten kik in i serverrummet för en del år sedan. Det vi ser här är hur ett typiskt serverrum såg ut förr i tiden. Det var fyllt av massvis med olika datorer. Datorer som inte längre användes i organisationen på de anställdas skrivbord. Man samlade ihop gammalt skräp helt enkelt för det mesta och satte ner i serverrummet och kallade hela för en server. På det här sättet var de flesta serverrum och på det här sättet såg de flesta serverrummen ut förr i världen. Det där blir ju inte så bra och naturligtvis finns det ett mycket bättre sätt att lösa det hela på. Så om vi istället tar och kikar in i ett serverrum hur det ser ut idag så ser det väldigt annorlunda ut. Här är vi ett exempel på hur ett serverrum ser ut idag och det är faktiskt exakt så här som det ser ut. Kortet är taget i den här högskolans serverrum och visar på hur man kan använda sig av virtualisering. Om vi tittar i bilden till vänster så ser vi i det racket att det står en massa saker på höjd så att säga. De är en blå list på. Det där är olika servrar. Om vi behöver mer kraft så kan man köpa en ytterligare enhet och stoppa in och vi utökar helt enkelt våran kapacitet. Om vi har för mycket kapacitet kan vi plocka ur ett par stycken och det hela löser sig. Man skulle kunna säga att de övre delarna där de är blå streck på är våra virtualiserade maskiner. Under dem finns det lagring. Man vill gärna separera de här två så under dem så har vi lagringen. De apparaterna som står horisontellt under de här blåa är vår lagring. I dem, om man tar bort den här plåten som sitter framför, hittar man massvis med hårddiskar. Om vi behöver mera lagring kan vi stoppa in ett par diskar extra. Och om vi har för mycket så att säga så kan man plocka ur ett par stycken. Allting kan göras on the fly och vi behöver inte stänga av någonting för att lägga till nya datorer eller nya hårddiskar. Till vänster i bild för intresses skull så finns där bland annat en del routrar och switchar ner till i bilden. Så på det där sättet ser ett serverrum ut idag så att säga. Vi kommer att prata om vad virtualisering är och varför vi vill kunna virtualisera saker. Vi kan väl nämna dock redan nu att det finns några olika typer av virtualiseringar. Vi kan använda applikationsbaserad virtualisering. Vi kan ha containerbaserad virtualisering.
och vi kan ha hypervisor-baserad virtualisering. Jag tänkte att vi skulle gå igenom lite grann de här tre olika varianterna av virtualisering och prata lite grann om vad det är och hur de skiljer sig åt och vilket som är bra till vad, så att säga. Om vi börjar med den första typen, applikationsbaserade lösningar, så ett exempel på en applikationsbaserad lösning är Wine. Om ni inte har hört talas om Wine så kan vi väl ta ett litet exempel. Låt oss säga att det finns en programvara som bara fungerar på Microsoft Windows. Ta exempelvis programvaran Counter-Strike 1.6. Man kan inte spela Counter-Strike 1.6 på, låt oss säga, en Macintosh. Därför att vi kan bara spela Counter-Strike 1.6 på just en Windows-baserad dator. För att kunna lösa problemet med att spela Counter-Strike 1.6 på till exempel en Mac, så kan vi använda en applikationsbaserad virtualisering som heter Wine. Wine är helt enkelt ett program som tar emot och skapar en ny stor fil. I den här filen bakar vi in de komponenterna av operativsystemet Windows som programmet vi vill använda oss av behöver. Och vi bakar in de operativsystemsaker som behövs ihop med programvaran som vi vill använda oss av. Vi bakar ihop det så att det blir en körbar fil, och den här körbara filen kan vi nu köra på exempelvis en Mac. Det funkar av den enkla anledningen att när vi startar programmet på vår Macintosh-dator kommer den att virtualisera operativsystemet Windows och starta igång programmet Counter-Strike 1.6. Att använda en sån här applikationsbaserad lösning som exempelvis Wine innebär både fördelar och nackdelar naturligtvis. Till fördelarna kan vi nämna att det är väldigt smidigt att på det här sättet använda de funktioner som det underliggande operativsystemet har. Vi kan optimera och anpassa saker precis efter den programvara som ska köras med det. En uppenbar nackdel dock med den här typen av virtualisering är att den är väldigt prestandakrävande. Anledningen till detta är att det är väldigt många lager av programvara före vi kommer fram till, så att säga, den programvaran som vi faktiskt vill använda. Låt oss säga att exempelvis återigen, vi spelar Counter-Strike 1.6. För att få en mjuk rörelse när du exempelvis ska ladda om ditt vapen, så behöver rörelsen gå igenom väldigt många lager. Först har vi lagret med själva programvaran, det vill säga Counter-Strike-spelet. Den måste i sin tur skicka signaler till vår virtualiseringslösning, Wine, som i sin tur skickar ner det hela till operativsystemets grafikrutiner som finns på datorn, som därefter skickar ner det till grafikdrivrutinen som hanterar hårdvaran, grafikkortet och så vidare. Prestandamässigt förlorar vi en hel del med den här tekniken, men många programvaror kanske inte har prestanda som det absolut viktigaste. Andra exempel på applikationsbaserade lösningar stöter vi på i Linux-världen, där vi använder Snap och Flatpaks för att få ungefär samma funktionalitet. Så där har vi applikationsbaserade lösningar. Nästa typ av virtualiseringslösningar får bli de containerbaserade lösningarna. Ett bra exempel på en containerbaserad lösning är programvaran Docker.
På liknande sätt så använder vi i exempelvis Dockerfallet även ett underliggande operativsystem i botten på det här. Vår container ligger på en fysisk server, men via installationen så kan man liksom säga att den här Docker-installationen ska utgöra kanske 3-4 stycken virtuella miljöer. Vi har en Docker-lager som vi kan skapa oss en 3-4 stycken olika virtuella miljöer. Om vi vill exempelvis använda oss på en Windows-dator av just Linux webbserver och Linux databasserver, så kan vi då i våran Docker-miljö skapa två virtuella instanser som delar grundoperativsystemet men är två separata entiteter som hanterar var för sig webbserver och var för sig databasserver. Att göra en sån här containerbaserad lösning för ju med sig såklart vissa fördelar. Vi kan avsevärt förbättra prestandan exempelvis. Vi behöver inte ha alls lika många lager som vi kommunicerar genom för att få tag i våran datakraft som den fysiska apparaten har. Prestandamässigt innebär det såklart en del fördelar. Men det finns vissa risker med det också. Låt oss säga att våran containerbaserade virtualisering helt enkelt går sönder. Då tar den ju med sig alla de saker som finns i denna containerbaserade miljö. Om vi hade haft gamla fysiska maskiner och databasservern hade fått ett systemfel, så hade ju naturligtvis webbservern fungerat helt enkelt under tiden. Så det finns både fördelar och nackdelar med även containerbaserade lösningar. Dags kanske att komma fram till den modell av virtualisering som vi kommer att använda oss av genom den här kursen. Nämligen hypervisor-baserade lösningar. Hela grejen med hypervisor-baserade lösningar är att de lager som vi har mellan den virtuella maskinen och den fysiska hårdvaran, de lager gör vi väldigt, väldigt tunna. Vi optimerar så att kommunikationen mellan den fysiska hårdvaran och den virtuella maskinen blir så effektiv som möjligt. På det sättet så kan vi på ett smidigt sätt skapa oss virtuella maskiner där vi behåller en relativt hög prestanda i systemet. En virtuell maskin av idag brukar man räkna med att den behåller omkring 97-98% av prestandan. Så om grundoperativsystemet, om grunddatorn, kör i 100 km i timmen, så kör den virtualiserade maskinen i omkring 97-98 km i timmen. Vi förlorar relativt lite kraft genom att virtualisera maskiner på det här sättet, och vi vinner väldigt, väldigt många fördelar som vi kommer att se allt eftersom vi lär oss mer i den här kursen. Frågan kan då naturligtvis vara, är det en virtual machine eller en container som jag vill använda mig av? Jag har lite exempel här, ett par bilder där vi kan se på ett ungefärligt sätt hur en virtuell maskin fungerar och hur en container fungerar. En virtuell maskin, med det menar jag alltså hypervisor-baserad lösning, och med container, hör och häpna, just containerbaserade lösningar. Vi kan börja och titta på den här containerbaserade lösningen. Längst ner i stacken
längst ner i våra lager hittar vi själva hårdvaran. Det är den fysiska hårdvaran som vi kan lyfta och ta på. Ovanpå den här så ligger det ett operativsystem som så ofta kan vara Windows eller Linux eller något liknande. På det här så har vi då installerat programmet Docker. Docker är den hypervisor som vi använder på just containerbaserade virtualiseringslösningar. I den här Docker Engine så har vi i det här fallet skapat oss 4 stycken virtualiserade applikationer. App 1 kanske kan vara en webbserver och om jag vill prata med webbservern utifrån så kontaktar jag den här virtualiserade webbservern som i sin tur kommunicerar med Docker Engine som i sin tur kommunicerar till operativsystemet och ner till hårdvaran som faktiskt löser det hela. Vi hoppar till vänster och ser hur uppbyggnaden av ett virtuellt miljö ser ut. Och nu kommer vi in på det som vi kommer att använda oss av genom kursen. Längst ner i botten, naturligtvis, hittar vi den fysiska hårdvaran. På den fysiska hårdvaran ligger någon form av operativsystem. Det kan vara Linux eller Windows eller Macintosh eller vad man nu använder sig av. Lagret ovanpå där är vår hypervisor. Det är den som helt enkelt kontrollerar de virtuella miljöerna. I det här fallet så använder vi oss av 3 stycken virtuella maskiner. VM1, VM2 och VM3. Om vi exempelvis tittar på VM1 så innehåller den ett gästoperativsystem som kör en app. Vi har installerat en app i, låt oss säga att det kan vara en databasserver som ligger på VM1. Vi har installerat en databasserver som i sin tur kommunicerar med operativsystemet som är GuestOS. Vidare, lite dolt för oss som användare, så kommunicerar detta nedåt i stacken med vår hypervisor som i sin tur pratar med operativsystemet som i sin tur pratar med hårdvaran. Fördelen med att använda sig av virtuella maskiner är bland andra det att av de här VM1, VM2, VM3 så har varje virtuell maskin ett gästoperativsystem. Kanske vill jag på VM1 installera en Windows-dator, på VM2 vill jag ha en Linux-dator och på VM3 vill jag ha en Macintosh. Det kan jag absolut göra. Vilket operativsystem som jag använder mig av i mina virtuella maskiner spelar absolut ingen roll överhuvudtaget. Så virtuella maskiner är ett mycket bra sätt att kunna använda sig av flera olika anledningar som vi kommer att se senare. Och en av anledningarna är att jag kan byta operativsystem precis som jag önskar. Vi hoppar tillbaka och tittar på en liknande bild så kan det se ut på det här sättet. Vi har längst ner i den här en fysisk maskin. Det är hårdvara på något sätt. Det är en apparat, en dator, en riktig dator som vi har. På den här datorn så har vi installerat ett operativsystem. I detta operativsystem har vi installerat en hypervisor eller en Type 2 hypervisor som det normalt sett kallas. Det är det vi kommer att använda oss av genom i kursen. I den här hypervisorn så kommer vi att installera våra operativsystem och använda operativsystemen. Vi kommer att installera programvaran i operativsystemet som är i vår virtuella miljö. Jag kan förstå att det kan kännas lite svårt att greppa det här med virtuella maskiner. Ni kommer att få ett bra grepp om det allt eftersom kursen fortgår. Men jag förstår att det kan vara lite klurigt att greppa vad är en virtuell maskin. Jag har
själv brottats med begreppet i åratal, så jag hoppas att ni också brottas med det hela. En virtuell maskin är inget annat än programvara. Som ni vet så kan vi använda programvara för att göra lite allt möjligt, och i det här fallet så använder vi programvara för att låta programvaran uppträda som om den vore en dator. Egentligen är det inte så mycket konstigare än så. Så varför vill vi då hålla på och virtualisera saker och ting? Jag kan väl dra några fördelar i alla fall med varför vi vill kunna virtualisera. Låt oss säga att du vill ha olika operativsystem. Vissa programvaror som du använder i organisationen kanske fungerar bäst på Linux. Vissa kanske fungerar bäst på Windows. Vissa kanske fungerar bäst på någon konstig variant av Linux. Och vissa kanske fungerar mycket bättre med Windows 2000 än Windows 10. Exempelvis, jag kan då i min virtuella maskin installera precis det operativsystem som jag vet att min programvara fungerar bra på. Vilket operativsystem som min virtuella miljö har spelar ingen som helst roll. Det underliggande fysiska datorn har sitt operativsystem och det är helt friställt ifrån vad den virtuella maskinen har för operativsystem. Att hantera underhåll i en virtuell servermiljö är avsevärt enklare än i en fysisk miljö. I en fysisk miljö, om en dator går sönder, då måste jag verkligen byta datorn. I en virtuell maskin, en virtuell miljö, så kan jag snabbt byta ut en server. Jag kan snabbt hantera det hela. Behöver jag mer diskutrymme? Jag kan stoppa in en ny virtualiserad hårddisk för att lösa problemet. Hela underhållet blir väldigt mycket lättare. Det spar en hel del plats också. Ett serverrum som kanske krävde 30 kvadratmeter kan jag nu få in på 2 kvadratmeter av den enkla anledningen att vi använder bara virtualiserade maskiner som i sin tur kanske har en jättekraftig server i botten. Men det är fortfarande bara en server vi använder. Kan vara 2-3 stycken också. Men vi köper en betydligt kraftfullare maskin för det där. I det långa loppet spar vi en hel del pengar naturligtvis på det här. Att starta igång med virtualiserade miljöer har naturligtvis en startsträcka. Det är en del investeringar vi behöver göra tidigt naturligtvis. Men i det långa loppet har vi definitivt sparat pengar på att virtualisera det hela. Om inte annat så för underhåll. Att göra backuper blir avsevärt mycket lättare om vi har tidigare haft kanske 30 fysiska datorer att göra backuper på. Och så virtualiserar vi ihop det här till en fysiskt kraftfull maskin som innehåller 30 stycken virtualiserade datorer. Det blir avsevärt lättare att hålla ordning på det där vad det gäller backuper. Vi behöver bara ta backuper på ett ställe. En annan bra sak vad det gäller backuper är att eftersom den virtuella datorn bara är en fil kan vi naturligtvis kopiera den här filen. Att kopiera filen och klistra in filen i något annat serverrum där vi har maskiner. Det blir ju inte svårare än Ctrl-C, Ctrl-V. Och sen så har vi helt enkelt en ny dator på en annat ställe. På samma sätt som vi kan göra kopior av filer kan vi göra kopior av fysiska eller av virtualiserade servrar. Så hela biten med backuper blir avsevärt mycket lättare också med virtuella miljöer. Snabbt få upp en ny server. Låt oss säga att någon i organisationen säger: jag vill ha en webbserver som kan det där.
att skapa en ny server, en ny virtuell server, är ungefär lika enkelt som att skapa en ny fil i Word eller någon annan programvara som skapar filer. Så hela biten med att skapa nya servrar eller ta bort servrar som inte används, det gör man ju allting i Hypervisor-programvaran. Behöver inte göra något fysiskt, behöver inte lyfta något, bära något eller slänga något för att skapa nya virtuella maskiner eller ta bort gamla virtuella maskiner. Virtualisering är helt enkelt programvara. På samma sätt som att vi kan låta programvaror ta kort eller skriva statusuppdateringar eller ratta racerbilar, på samma sätt så kan vi naturligtvis göra programvara som simulerar hur ett internminne skulle fungera exempelvis. Vi kan göra programvara som simulerar hur en hårddisk fungerar eller kanske hur en processor eller hur en bildskärm fungerar. Vi kan simulera alltihop det här i en programvara och den programvaran kallar vi för en hypervisor. Så hypervisor har vi ju sagt ganska många gånger idag, så vad är då en hypervisor för någonting? Jo, en hypervisor, det är en programvara som hanterar virtuella maskiner. Saker som du vill göra i en hypervisor kan exempelvis vara skapa nya virtuella maskiner eller ta bort en virtuell maskin. Ändra inställningar för en virtuell maskin. Ge den mer processorkraft eller ta bort lite hårddiskutrymme. Sådana saker använder vi en hypervisor till. Hypervisorn är programvaran som låter mig kontrollera hur mina virtuella maskiner fungerar helt enkelt. Tänk dig att dina maskiner är, säg att du har ett antal Word-dokument på din dator. På samma sätt som du kan öppna ett Word-dokument, skriva till en kommentar eller en text. Du kan spara den, öppna någon annan fil, ta bort ett stycke med text. På samma sätt fungerar en hypervisor. Word-dokumenterna som du öppnar är helt enkelt dina virtuella miljöer. Så vad är då en virtuell maskin för någonting? En virtuell maskin är precis samma sak som en vanlig dator. I den bästa av världar finns ingen skillnad mellan en virtuell maskin och en fysisk dator utöver de här positiva sakerna som jag nyss nämnde med just virtuella maskiner. Du kan exempelvis skapa en virtuell maskin som är en server. Du kan skapa en virtuell maskin som ska agera som en smarttelefon eller en laptop. Den har minne, den har lagring, den kan kommunicera på nätverk, den har processor och så vidare och så vidare. Enda riktiga skillnaden mellan en virtuell maskin och en fysisk maskin är just den att den bara är programvara. Naturligtvis finns det en del nackdelar med virtualisering också. Största nackdelen jag kan komma på är prestandan som du får ut av den här. Den virtuella maskinen kommer aldrig att bli lika snabb som om det vore en fysisk maskin. Även om du har bara en virtuell maskin på din fysiska dator så kommer den virtuella maskinen aldrig att bli precis så snabb som den fysiska datorn är. Anledningen som vi har kommit fram till är naturligtvis att för att någonting ska kommunicera i den virtuella datorn behöver den först kommunicera ut med sin hypervisor som i sin tur kommunicerar med det riktiga operativsystemet på datorn, den fysiska datorn, som i sin tur kommunicerar ner till
den fysiska, riktiga datorn. Med virtualisering har vi naturligtvis byggt in ett par lager som gör kommunikationen lite långsammare. Men det finns så många fördelar med att just göra virtualisering att de här små nackdelarna som vi kan uppleva med att det går lite långsammare, det gör det ändå värt det. Vi förlorar lite grann i prestanda, men vi vinner så otroligt mycket på väldigt, väldigt många andra fronter. Virtualisering, det är bra grejer det. Det finns nästan inget serverrum idag som innehåller fysiska gamla servrar som ingen i organisationen längre ville ha. Tack för mig!